hjärtligt välkomna till Så ska det låta. Ja, jag hoppas att ni har längtat, för det har verkligen jag gjort i alla fall. Tänk att 7 dagar kan gå så långsamt. Det är som ett ändlöst älgpass bara. Men den som väntar på något gott. Och nu sitter vi här med ett fulladdat smörgåsbord fullt av musikalisk talang. Jag ska börja med att presentera tjejerna i Angelicas lag. Abalon Dots! Hej tjejer! Hej Kalle! Alltså, ni har ju fått en Grammis. Ja. Ni har varit med i Melodifestivalen. Ni har gjort en jätteturné med mig. Vilket utav det här tycker ni smäller högst? Ja, men det är klart att det är turné med dig. Ja. Det är det alltså? Ja. Ja, det blir poäng på det. Nej, det är det. Yes! Fantastiskt trevligt. Alltså, country, bluegrass och lite folkmusik. Blev det för er? Hur kommer det sig att det blev på det här viset? Det var våra pappor, tror jag. Ja, det är nog det. Och mammorna lite. Lite mammorna också. Fast mest papporna som Men det kom ju hemifrån våran. Vi fick det med bröstmjölken. Ja. Spenarna tänkte jag säga, men bröstmjölken. Alltså bröstmjölken från papporna? Ja, det där. Fast tvärtom. Ja, jag vet. Det är något jag har missat här, tror jag. Jag ser att ni har jättemycket instrument med er. Ja, vi tog med det som fanns. Grymt. Det känns som att vi kommer att lira både en och två låtar tillsammans här ikväll. Absolut. Hoppas vi göra. Abalon Dots! Yes. I Marikas lag så hittar vi Pernilla Wahlgren och Alexander Ryback. Pernilla, 30 år som skivartist. Det är jättekonstigt med tanke på att jag inte ens har fyllt 30 när jag gör. Nej, du var ju alltså, vi har ju räknat ut, du var -3 när du började. Eller? Det är fantastiskt. Alltså jag har alltid gillat dig, för du är så mångsidig och du jobbar så mycket och du är så fantastiskt på alla sätt och vis. Men det finns en till sak som jag alltid gillar med dig också. Jag tycker du har en väldigt sympatisk längd. Ja! Eller? Jag måste ju fråga, hur lång är du? Får man fråga en dag om det? Ja, jag är 1,58. Hur lång är du? Ja, jag är 1,60, så nu känner jag mig lite stor faktiskt. För en gångs skull. Tack för att du är här, Pernilla. Ja, puss. Kul att vara här. Alexander Ryback då? Hej. Ja, hej. Hur lång är du? Tack för senast. Jag vill inte veta hur lång du är faktiskt, men tack för senast. Tack för senast. Ja, tack för senast. Det var väldigt trevligt. Det är 5 år sedan du vann Eurovisionen. Och jag antar att du har rest över hela världen. Så det har hänt mycket, mycket. Jag har varit i många land. Och så har Viktor, min granne, fått en katt. Ja. Men så av alla land som jag reser nu har jag varit i 5 land den sista veckan. Men alltid så är det bäst i Sverige också. Alltså jag önskar att jag hade kunnat ge dig en poäng för det svaret också. Men... Ja, vi får många poäng. Jag tror att det är dags att sätta igång Så ska det låta. Ja. Yes. Då kör vi! Då drar vi igång första spelomgången. Orkestern kommer att spela en del av en låt. Det kan vara ett riff, det kan vara ett intro, det kan vara en känslinga från någon låt. Så fort ni kommer på vilken låt det är, då ställer ni er upp och sjunger den. Om ni har sjungit rätt låt, då kommer bandet att hänga på. Annars går det över till det andra laget. Har du förstått? Ja. Här kommer första låten. At first I was afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grow strong, and I learn how to get along. So now you're back from my change that to your love. I should have made you leave. If I know for just 1 second you'd be back to bother me, go on, I
Bra. I will survive. Gloria Gaynor, det blir poäng på det naturligtvis. Då är det frågan, känner ni igen den här då? Är det kan, Desmond has his barrow in the marketplace. Det blir poäng på det. Fantastiskt! Yeah. Vi ser här om ni känner igen den här. Det här är inte lätt. Två tack. Every Little Thing. Med vilken artist? Caroline Carter. Ja, det är riktigt. Det blir poäng på det. Tack. Ja, då är vi liksom klara med den här första spelomgången. Och ställningen är följande att Angelicas lag har 1 poäng och Marikas lag har 2 poäng. För strofen, den klassiska. Här kommer 6 siffror upp. Bakom de här siffrorna så döljer sig ord. De här orden här kommer att bilda en känd strof från en känd låt. Det finns 2 bomord också. Då går frågan över till det andra laget. Och jag tycker nog att, vad säger du Marika? Ska inte Angelicas lag få börja? Kanske? Absolut. Varsågod. Ja, vi är redo. 6. Nummer 6. För fint, ni enar tillsammans. Nej. Förlorar ett bomord. Men. Marika? 5 borde det inte vara, eller? Chansa. Vi chansar på 5. Femman. Jag. Ja, det finns det. Det finns ju på min varannan. Ska vi ta den då? Okej. Om du vill. Ja. Ja. Ska du gå över till engelska? Ja. Se dina ögon, var inte ledsen, men jag kan förstå. Det är inte enkelt i en värld full av människor. Kan man tappa bort sig själv och de känslor du har rymmer himlens färg. Jag ser din regnbåge glittra där. Jag ser din regnbåge
de färger jag älskar. Så var inte rätt att visa dem din regnbåge. Regnbågen är vackrare för den glittrar. Sad eyes, don't be unhappy, can't remember when I last saw you laughing, and this world is crazy, you just have to think a while of the moment that passed without a smile. I see your true True Colors. Det är Cindy Lopers låt från början. Precis. Men du sjöng den svenska texten. Jag sjöng den svenska och det fanns ett jag där. Ja, det hörde jag minst. Alltså. Du får ta en till siffra. Mm. Välj du nu då. 12, 13. Ja. Det är norske version. 2. 2? Ja. Himlen. Ska jag ta den på? Ja, det kan vi göra, ja, verkligen. Men då gör himmel, himmelen eller himlen, det är som du vill. Det... Ska vi göra en soft först? Och sen så går vi in på. Det är fuktigt i luften. Barometern faller lågt. Och enligt alla rykten i gatan dit man går. För ikväll ska för första gången i historien himlen öppnas och regnbågen, det kommer att regna mer. Det regnar mer, halleluja, det regnar mer. Amen. Jag måste bli, jag ska se till att jag står. Jag önskar det hade kunnat regna på en gång, men vi är inte riktigt där än. Nej. Ni får kämpa vidare med ytterligare en siffra. Vi måste pröva på ytterligare en då. Då går vi på fyra. Ja, du har på munnen. Fyra. Fyra? Ja. Här. Man kan ta en bonddräng då. Ska vi köra en bonddräng då? Ja. Okej, okay, Kalle, vill du höra en låt? Ja, absolut. Det här är en av mina svenska favoritlåter. Okay, det är den enda svenska låten jag kan. Det är... Okej. Okay. Ja, tack. Jag är fattig bonddräng, men jag lever ändå. Dagar går och kommer medan jag knogar på. Harvar, sår och plöjer, mockar, gräver och bär. Går bak mina oxar, hojtar, visslar och svär. Något sant? Ja. Jag är fattig bonddräng och jag tuggar mitt snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig ett rus. Och det är inte sant, jag tar ett rus. Och sen när jag blir livad vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås.
Och det är sant. Okej, är du klar, Klara? Ja, det var nära. Jag tror att han räddade många kronor för dig där, va? Kan hända det, ja. Han har jobbat som assistent åt mig många år. Han är van, liksom. Ja, alltså, man skulle ju vilja ta nummer 3 för att liksom få en hum om vad det är, men den är säkert röd. 50% chans är det på det, ja. Ska vi ta 3, eller? Mm. Nummer 3. Vi prövar det. Vi prövar 3. Finns. Är det väl? Alltså där himlen finns. Ja, nu måste ni nästan knäcka den. Ja, det borde ju göra, men uppenbarligen så... Ni verkar vara på G här. Vi är väldigt, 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 väldigt bugget. Om himlen finns, jag förlorat. Ja, men du, Kalle, du ser att de är jätteklara. Alltså. Det här minner man då Tyskland nästan slår Sverige. Ja, vi ger den till er som en grej. Ah, de lämnar över frågan. Oj, oj, oj. Det var riktigt ädelt gjort. Ja, men vi har den, va? Ja, vi har den. Ja, så är det. Grovjobbet och ni bara kickar in poängen. För visst var det det. Känn ingen sorg för mig, Göteborg, av Håkan Hellström. Det blir poäng på det här, förstår ni. Då kommer en liten fråga här. Om himlen finns är jag förlorad. Vad heter författaren till boken Den förlorade symbolen, där huvudpersonen är Harvard-professorn Robert Langdon? Dan Brown. Dan Brown, helt korrekt. Ytterligare ett poäng. Då kör vi någon gång till. Här har vi 4 siffror, 1 bomord. Marika, varsågod och börja. Du får välja det. Ska du med 1? Välja? Känns det bra? Ja, visst. Jag var lite sugen på 3, men... 3. 3 väljer vi. Nej! Det är rött. Över till Angelica. Två. Är det något på gång, Angelica? Ja, vi har någonting väldigt spännande på gång här nu. Uh-huh. Till och med jag är väldigt spänd här vad det här ska bli. Nu kommer Sofia med nyckelharpan också. 3, 4. Här kan man få span, hänga på om man vill.
favoritlåt faktiskt. Ja. Vad var det här för låt? En Sufjan Stevens låt. For the widows in paradise and for the husbands in paradise. And I'll do anything for you. Ja. Får ni ta en till siffra? Varsågod. Vi tar nummer ett. Nummer ett. Don't. Jag tror att det är en engelsk låt. Okej, jazzy. Jazzy style. Är det jazz nu? Det är lite, en liten ny version kanske. Ja, kanske. Det var ju den gamla härliga låten från den kända rumbaorkestern Nirvana. Ja. Får vi säga en sak? Vi vet vad det är för låt. Ni vet. Vi måste ju faktiskt ge över den. Vi kanske kan få över den. Vi kör den här. Får vi den då? Det är lika bra att göra det. Är ni med på att ge över det? Ja, det är ja, det får vi göra. Voilà. Det är ju lika... Men det är ju fantastiskt vilken stämning det är. Det är så mycket kärlek i den. Oj, oj, oj. Marika... Den här sången är på audition i Norsk Idol. För 2-3 år sedan, då jag var 15 år. Ja. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. Och så kommer jag hur kunde jag sat on a roof and I kick off the moss. Well, some of the words they got me quite cross. I don't have much money, boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. And you can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, but now that it's done. I hope you don't mind that I put down in words.
Your Song, Elton John, naturligtvis. Det blir ju poäng. Yes! Nu kommer en liten fråga på det här. Don't have much money. Show me the money. I vilken film med Tom Cruise och Cuba Gooding Jr. hör vi den kända repliken? Jag hörde inte. Förlåt. Vilken film ser jag? Ja. Ska jag se det högre? Tobey Maguire. Nej, vad heter han andra? Jerry Maguire. Jerry Maguire, naturligtvis. Det är poäng. Och nu är den här strofomgången slut. Och då har vi faktiskt ställningen 3 poäng till Angelica och 4 poäng till Marika. Men nu är det slut på uppvärmningen. Nu börjar den riktiga tävlingen, ska jag säga. För nu är det dags för duellen. Ska vi kunna passa er country-tjej? Det gäller att komma på så många låtar som man bara kan på ett givet ämne. Ni sjunger varannan gång och ni håller på ända tills det ena laget inte kan någonting längre. Då får det andra laget poäng. Angelica, du ska börja. Ja, är ni redo nu? Och ni ska komma på låtar på temat länder, snedsträck, nationalitet. Born in the USA. Nej, men det är inte land, länder. Jo, England. Nej, det ska handla om ett land. Ska vi ta, eller? Är det ett land eller? Nej, det är inget land. Nej, men ta den land du hade. Born in the USA. Yeah! Oj! Det sprack! Det sprack på första försöket. Då är det faktiskt poäng till Angelicas lag. Ja, det var bra. Jag tycker det var väldigt bra. Vi ska få diskutera här. Så mycket. Det är inte så lätt det där alltså. Okej. Nu är det ett nytt tema. Och nu får ni börja. Temat ni ska sjunga på, det är Thomas Ledin låtar. Sommaren är kort. Det mesta regnar bort. Vet vem det är? Men nu är den här. Så tack för dig. Solen skiner idag. Stör nu för tiden. Varför hörde jag dig? Det var alldeles för länge sedan vi sågs. Det var de första åren så när vi sprang på varann ute på stan tidigare idag. Just nu vill jag leva. Just nu. Han vet inte vem det är. Jo.
Och efter duellen så är ställningen följande, nämligen 4 poäng till Angelica och 5 till Marika. Nu är det så här att fantasin ska få ställas på prov ordentligt. Vi ska nämligen öppna upp bildfrågan. Bakom mig kommer att komma 5 siffror. Här finns det 5 olika bilder. Ni ska öppna 2 stycken. Ni ska sjunga en låt baserad på de 2 bilderna som kommer. Sen ska ni dessutom leverera en väldigt bra förklaring som övertygar mig så att ni kan få en poäng. Och jag tycker Marika får börja. Jag kan ta 1. 1. Vad tar du? 3. 3. Ja. Okej. Och sen är det vinden som blåser. Eller? Du är en men är det så? Genial. Ja. Ja. Se den gång till. Såklart. Okej, då startar vi. Det går en vind över vindens sängar. Det fladdrar till i en tyllgardin. Och jag ska skriva en sommarvisa med sol och blomdoft i melodin. Jag ville sjunga om Katarina med 3 klangsflöjter och all cymbal. Men vindens toner blir sommarns sånger. Jag bara lyssnar i björklövsal. Bra förklaring till det här. Så ska vi se om det blir en poäng. Det här, alltså, det där är Katarina. Och hon heter Katarina andra namn. Det är inte så många som vet det. Nej. Anna Karenina är det från. Och han sjunger ju en visa. Och så fladdrar det i en tyllgardin som har blivit malet som det svenska flagget. Vet ni vad jag säger? Nej, jag tänker för det hemma i min lägenhet så har jag gardiner med svenska flagg. Så jag har jag tänkte att det var naturligt och logiskt. Det blir lika naturlig och logisk poäng på det där faktiskt. Tack så mycket. Angelica och dottarna, hur går det för er? Ska vi ta 4 och 5? 4 och 5. 4 och 5. Det är väldigt intressant, för jag har alla tjejernas mikrofoner i mitt högra öra. Just nu så är det 4 kvinnor pratar samtidigt. Ska vi göra det nu? Ja, kör. Nu ska de fram instrumenten igen. Nu kommer det grejer här. Ännu fler. Vars fasen? Nu kommer vi till logistik i problem. Kom hit till oss. Här, kom här. 1, 2, 3. J'ai pas fini ma vie à Tombouctou. Le bas tiré par des machines en bleu. Moi je vais triper, triple ma friper, triper comme un triple de Belleville.
Kathmandu. Jag tänker absolut inte försöka uttala vad den här låten heter. Det får ni göra. Berätta för mig, vad var det för någonting? Le triplet de Belleville. Ja. Belleville Rendezvous heter den här låten. Vi har ju tre små män. Triplet. Ja. Tre små män. Ja. Han har ett kasso där framför ögat. Och då tänkte vi då ser man ju lång väg att det är en kasso. Ofta man har en kasso framför ögat faktiskt. Ja. Ja. Han undrar vad man ska göra i hålet, tror jag. Titta i hålet. Han har inte riktigt listat ut det än. Men vad har Björn Borg med det här att göra? Ja, men han längtar så fruktansvärt mycket till Frankrike. Du ser, han gråter. Ja. Han vill så gärna. Han vill ju inte komma dit. Han vill inte vara där i Sverige. Ja. Så swingar han racketet. Swinging round Belleville. Ja, alltså, det är ju helt lysande. Det blir poäng naturligtvis. Men nu, kära vänner, är det så här. Nu kommer jag att vända upp den femte bilden. Och då gäller det att komma på den gemensamma nämnaren för alla fem bilderna. Ni ska få en ledtråd. Jag söker en stad. För Elisabeth, så det borde ju vara... Ja, klart. De talar om Rom, Paris och Sten, om tågresor till Moskva. Tulpaner i blom, en känd fontän, de flyger till USA. Men ingen kan förstå att min passion finns någon annanstans och är så stark. Och inte för en miljon vill jag missa mitt möte. Slås ju över hur rutinerad du är. Du sjunger en låt som innehåller 15 andra städer. Någon av dem måste det vara, men... Var det London? Det är London, naturligtvis. Och Piccadilly Circus ligger ju i London. Kan vi få höra förklaringarna? Vad har Fantomen med operan? För att den går där? Den handlar om Paris, men den uruppfördes i London. Sen kommer... Ja, det är ju drottningen av England. OS-killarna. Och där var Olympiaden. Och där är Wimbledon. Wimbledon. Ja, men sista. The Clash. Ja. Ett klassiskt. Ska man se det London på den villan? Men det vart ju en poäng för er det här. Ja, bra. Ja. Då är poängställningen efter bildfrågan 5 poäng till Angelica och 7 till Marika. Mina damer och herrar, jag ska presentera vår topptrimmade orkester under ledning av Johan Landqvist. Då, mina vänner, så är det dags för strofen igen. Det kommer några siffror upp. 6 siffror och 2 bomord. Och Marika får börja. Ska vi testa 2 eller? Bra. 2. 2. Four eller four? Four eller four. Okej, då kommer vi ta. Har vi någon låt som vi vill köra? Det funkar ju på alla språk det här. Även norska tror jag faktiskt.
Ja, det här det blir lite tråkigt för folk, men en norsk låt ska jag bara ta en bitteliten del för jag kan bara första verset, men det kan aldrig bli tråkigt. Så när allt är som värst ska du tänka på mig, för alla är vänner som alla i sig. Det är en barnesång. Fantastiskt bra. Oj, oj, oj. Helt rätt. Ja. Det blir att ta en till siffra. Ja. Tre. Tre. A. A. Finns det det är nästan en bedrift faktiskt att inte hitta en låt som innehåller det här ordet. Men det finns ju kicken. Ja, ja, ja. Ska vi ta den då? Yes. Sakta dampa. Det här må du, det här kommer du lika, Kalle. How lucky can one guy be? I kissed her and she kissed me. Like a fellow once said, ain't that a kick in the head? Her room was completely black. I hugged her and she hugged back. Oh, really? Like a sailor said, quote, ain't that a hole in the boat? My head keeps spinning. I go to sleep and keep grinning. If this is just the beginning, my life is gonna be beautiful. I've sunshine enough to spread. It's just like the fella said. Tell me quick, ain't that a kick in the head? My head keeps spinning. I've gone to sleep and keep grinning. If this is just a beginning, my life is gonna be beautiful. She's spreading out, we'll be wet. She's picked out a king-size bed. Oh, I couldn't be any better, or I'll be sad. Oh, tell me quick. Jag bara måste säga en sak. Det här är en sån här fjolgrej. Men det är så fränt när du liksom spelar med fjolen så här och sjunger och grejer. Och liksom släpper det med huvudet. Alltså, jag kan inte göra det där, för det förutsätter jag att man har en hals. Men jag tycker det ser så coolt ut. Alltså. Du får lära mig det där. Sen. I min karriär så må man lära sig att slippa huvudet hela tiden. Oh. Jag har, i hvert fall när man är mig som var det bäst. Det är bäst att du ser att med en gång jag kopplar in hodet så går det dåligt. Det här är min bättre. Det blir i alla fall er chans att ta ytterligare en siffra. Ja, ja, vi har kommit fyra. Det har varit ett bomord. Äntligen är det vårt. Angelica, dotterna. Ja. Fem. Ja, jag tror fem. Snälla, inte rött. Ja. Vänder vi upp fem? New. Får man ta, nej. Får man göra det till svenska? Nej. Jo, det får vi se om jag godkänner. Ja, men kan vi inte rumba? Ja, en liten, ja. En ny, ja, men ni kan sjunga lite new. Jag är på väldigt gott humör ikväll. Ja, så, ja. Bra. Okej. Okay. Vi dansar rumba i engelska parken. Jag planterar en kaktus på marken. En liten palm från en blomsteraffär. Den ställer vi där i engelska parken. Vi köper fem eller sex andra kom. Och målar om dem till gula
otroligt bra förklaring om alltså, Sofia, hur ja. Tänkte du nu? Jo, vi tänkte att det är en helt ny låt för oss. En helt ny låt för oss. Och det är ju även med, jag sjunger det där. Vi dansar rumba i Newparken. Och ni talar ju det väldigt så. Ja, nej, men med kjolen som sprack, den var ny. Den var jättefin sprillans. Men ni säger new, för ni är lite högre upp från Sverige. Eller? Ja. Nu har vi tappat. Vi ligger ju under, Karl. Kom igen. Hade det varit på dalmål, då hade jag ju kanske kunnat smälta det där. Men... jag tror att jag måste faktiskt vara lite hård mot er, trots att jag tycker så mycket om er. Jag måste ge över det till er, men ni måste ta en straffsiffra. Men då tar vi en nu. Klockan sex, vill jag säga. Men sex tar vi. Sex. Siffran sex. Bit. Oj. Och nu är det över till Marika. Sing den. En, två, tre, fyra. Calling out around the world. Are you ready for a brand new beat? Visst var det Dancing in the Street, soul-klassiken. Det blir poäng på det faktiskt. Bra! Yes. Och ni kan få en till poäng. En av låtskrivarna bakom Dancing in the Street är en Motown-legend som bland annat hade en hit med låten What's Going On. Vem är han? Nej, det står mellan två. Antingen Marvin Gaye eller Donny Hathaway. Och jag gissar väl på Marvin Gaye då. Det är klart det är Marvin Gaye. Det är poäng! Då ligger vi till så här efter sista stroftävlingen att Angelica har 5 poäng, men Marika har 9! Det här är ju inte riktigt avgjort och klart än. Nej, vi börjar visserligen närma oss slutet på tävlingen, men vi har titelmatchen kvar. Jag kommer att läsa några väldigt onödigt krångliga omskrivningar av kända låtar. Och ni ska helt enkelt försöka lista ut vilken låt det är. Då, mina vänner, ska jag börja med en engelsk låt. Takt är en Anneli Alhanko. Takt är... Anneli Alhanko, hon är ju en fantastisk danser. Ja, det blir naturligtvis poäng det här med. Vi tar en engelsk låt till, tycker jag. Jag behöver bara fantisera i sömnen. Alexander? Ska vi se. Dream.
riktigt. Poäng på det. Yes. En engelsk låt igen. Långt över kokpunkten grejer. Ja, Pernilla, du hade någonting där, eller hur? Jaha, är det så? Ja, ja. Okej. Är den bra? Ja, tror jag. Yeah. Sitting here eating my heart, I waited, waiting for some lover to come. Called about a thousand numbers lately, almost ring the bell on my wall. Looking for some hot stuff, baby, this evening. I want some hot stuff, baby, tonight. I want some hot stuff, baby, this evening. Poäng för det här. Vilket fantastiskt slut vi fick på den här tävlingen. Angelica Abelon Dots kämpade tappert. 6 poäng fick ni. Men Marika, 11 poäng fick ni. Bara säga så här, vilken fantastisk kväll det här var. Vi har haft hela studion knökfull med instrument av olika slag. Bättre än så här blir det faktiskt inte. Nu får vi ju vänta en hel vecka till nästa gång. Vi ses snart igen. Hej då allihopa!